advisor to our consumer products toward the child. Alltså det är jävla dumt för att vara, det är lite snö. Men mycket snö är det, det är inte ens samma. Okej, Togo. Dörrarna stängs. Dörrarna stängs. Ja, då stänger vi. Thank you.
Thank you.
Ja, vi har tyvärr ett tåg som står framför oss här i Gamla stan med ett sjukdomsfall. Som precis har inträffat här. Så att de håller på att undersöka vad det är för någonting. Vi blir stående en liten stund här, eller ja, hoppas jag en liten stund. Tills vi vet vad som händer. Fast i tunnelbanan, för vi har ju inträffat ett sjukdomsfall här på linjen på den gamla stan, så jag kommer inte fram till perrongen. Ja, eller hur? Så det vet, man vet ju inte om det blir ambulans eller något på fart på den här människan. Men jag kommer i alla fall förbi en stund så fort det rasslar loss här. Jo, det skulle jag kunna göra. Ja, jag såg det, ja. Jaha, före fyra. Ja. Så prick fyra får man ställa sig. Vad är det gatan redan för dig då, alltså? Hej då, lite, det är Sara Lehmann här. Hej, du, jag sitter fast i en tunnelbana bakom en annan tunnelbana som Ett tåg framför oss vid Gamla stan här. Och det är en person som har skadat sig och ramlat omkull. Och man väntar på ambulans där. Så att vi blir stående en liten stund här. Det är ingenting fel på det här tåget, utan det är alltså ett tåg framför oss vid Gamla stan som har en skadad person på tåget som man väntar på ambulans till då. Försenat till dem. Och så hade så här, alltså, kan inte du komma förbi du också? För att okej, du tar bilen så kan du åka bilen. Så. För efter klockan 16 får man parkera då. Och då brukar det inte vara någon, alltså passar man typ 16 så brukar det inte vara någon bilar som är hemma. Om vi inte skulle göra det, så kan det hända att jag blir sen, eller så får jag be om att få åka på till er imorgon eller någonting, om du har tid en kvart då eller över nyckeln. Absolut, vi brukar inte gå, man ska bara ta en av bilden.
Ja. Hallå, jag ringer. Ja, jag har sagt hej. Ja. Men vilket gör så jag vet inte. Eller jag märker det om du kommer. Mm. Okej. Återigen då att vi har ett tåg framför oss vid Gamla stan som har ett sjukdomsfall som väntar på ambulans. Och det är en person som har ramlat och skadat sig. Vi kan inte åka vidare här förrän det tåget har flyttat på sig. Och hoppas att ambulansen kommer snarast möjligt så vi kan köra sedan igen. Jag kommer inte.
Ja, jag upprepar återigen då till er som sitter här i tåget och väntar. Vi har alltså ett tåg med en skadad person framför oss vid Gamla stan. Och det är ambulans på väg som ska hämta den här personen. Och det tar tydligen lite tid, men den borde ju vara här snart. Och så fort de har hämtat den här skadade personen så kommer vi att kunna köra vidare.
nu har äntligen ambulanspersonal ankommit här, så att jag hoppas att vi snart får köra upp till plattformen Gamla stan då, så trafiken kan komma igång igen.